vi lever lite i ett Google-samhälle överlag idag. Tittar vi på till exempel jakten på lycka, så har det blivit att om inte det funkar efter 3 månader så hoppar jag av och så börjar jag på nästa bana. Det jag skulle vilja påstå är faran när man har, när man börjar på det sättet och komma in i sådana onda cirklar, så blir det oftast ingenting av ingenting. Man behöver förstå en sak, alltså framgång kräver en insats, och den insatsen är din tid, ditt engagemang. Du kan inte ha samma sociala liv det första året. Det är bättre att du ställer in dig på att jag kommer behöva jobba extremt mycket det första året. Det är ganska obekvämt, men det gäller att bli kreativ, för är det någonting vi människor är så fantastiska på, så är det ju att i pressade situationer bli väldigt kreativa med både våran tid, med lösningar som är effektiva för stunden. Alltså vi är ju en överlevnadsras på det sättet. Så att jag skulle vilja påstå att det här med där vi försöker hitta den här magiska silverkulan som bara puff tar oss till målet på mindre än 3 månader. Det är en konsekvens av att tv ibland får det att framstå så. Ja, det finns de som uppfinner en grej och så är de världssensationer på 2-3 månader. Men jag vet även historier där det ser ut som att de har gjort en overnight success. Men det kanske ligger 10 års jobb bakom detta. Men det är det man uppmärksammar. Och för att alla älskar en succéstory, så att allting som är stort idag, det har krävts ett väldigt stort jobb i början. Amazon, Apple, Microsoft, IKEA, allting startar i en källare. Det bara är så. Och det farligaste skulle jag vilja påstå, att starta ett företag och ha den inställningen att jag är miljonär om 1 år, den är idag ganska naiv. Bättre att du fokuserar på detaljerna och försöker att ha så vattentätt nät som möjligt. Och när jag säger nät, då menar jag att det kommer alltid rinna igenom någonting ändå. Men ju mindre hål, desto mindre läcker det igenom. Så att försök att göra det så vattentätt som möjligt istället.